Jag sitter och nyper på mig själv. Har jag lämnat jordelivet eller vad är det som har hänt? Jag är kvar på jorden. 10 poäng till juryn som har valt den här låten. Det kan inte bli bättre. Alltså vi är som vi. Alltså, vi är alla, nu är alla vi på pallplatser. Helt seriöst. Utskåpningen av låten av andra svenskar som har gjort den. Utskåpningen av många som har gjort den. Exakt. Och vet du, jag ska vara riktigt snuskigt ärlig. I många år har jag hört folk sjunger i den här. Och jag har sugit i tänderna för att vara ärlig. Jag har själv vunnit Catch Rising Star med den här. Men när du kom här så tänkte jag, this is my girl, she gonna do. Det är ärligt. Och jag har varit inne i en sån här gospelbubbla på grund av en tv-serie, Voices of Fire. Otroligt bra. Så jag är inne på så bara, Jesus, hallelujah. Jag fick så komma in i Kishti-världen. Och så kommer du när jag mest behöver det. Wow, Paulina, det här var mycket mäktigt. Vad fan, Icke? Vad ska jag säga? Ja, men Paulina, vet du också, när det väl gäller, då går du upp och bara visar vad skåpet ska stå. Precis där du står, Paulina. Det här var det bästa du har gjort. Idol 2020. Tack så mycket.